Ayari. Bra spelat. Ja, vilken passning av Ayari för Bilal Hussein, men Rönning kommer ut. Ja, otroligt bra spelat. Jag är inte nöjd med Bilal Hussein. Här ser vi passningen. Hård passning som skär igenom. Otroligt viktigt, vi pratade om det här förut. Sen försöker han skjuta lågt i bortre, Rönning gör sig. Lite grann och så blir det en utvisning då. Ganska jobbig situation där det andra gula kortet på John Guidetti kommer upp. Ja, han fastnar och blir sen in. Men det känns som att han har tid på sig, Guidetti. Och Kassem bara skickar bollen framför sig och springer och får den ur vinkel lite grann. Och Lustig in i emellan. Anfallet är inte över. Det där är en bra boll från Kassem. Och där är det 1-0 för Elfsborg. Där kom den kontringen. Och där kom målet från Ondrejka. 0-1 i den 79:e minuten. Typiskt Elfsborgs mål. AIK trycker på, dräller lite här på sidan. Och så går det med blixtens hastighet här. Mycket behövt att Kassim kommer in där på ett bra sätt. Här trodde man att han fick en för långt ifrån sig. Vinner duellen mot Lustig som ändå försökte bromsa ner honom. Jättebra passning där. Då kommer Aya, eller Bilal, alldeles för hög hastighet. Vilket gör att det utnyttrar Ondrejka med en skottfint. Så kan han bara glida förbi där. Typiskt Elfsborgs mål. Thank you.